av mig. Det finns så många konstiga djur, men pratar om, jag undrar hur. Hur låter hunden? Det undrar jag, det frågar jag. Hur låter hunden? Frågar jag dig nu. Vom, vom, vår hundan heter Kjell. Vom, vom, han skäller varje kväll. Vom, vom, vår hundan heter Kjell. Vom, vom, han skäller varje kväll. Jag går och grumlar på en grej. Du, har du lust att hjälpa mig? Det finns så många konstiga djur, men pratar de, jag undrar hur. Hur låter katten? Det undrar jag, det frågar jag. Hur låter katten? Frågar jag dig nu. Mjau, mjau, Pelle är vår katt. Mjau, mjau, Pelle är vår katt. Mjau, mjau, han jamar varje natt. Jag går och grubblar på en grej. Du, har du lust att hjälpa mig? Det finns så många konstiga djur, men pratar de, jag undrar hur. Tuppen, det undrar jag, det frågar jag. Hur låter tuppen? Frågar jag dig nu. Kuckeliku, är du vaken när du? Kuckeliku, tuppen galet klockan sju. Kuckeliku, är du vaken när du? Kuckeliku, tuppen galet klockan sju. Grubbla på en grej. Du, har du lust att hjälpa mig? Det finns så många konstiga djur, men pratar om, jag undrar hur. Hur låter kossan? Det undrar jag, det frågar jag. Hur låter kossan? Frågar jag dig nu. Mu, mu, sa romar på vår ring. Mu, mu, hon mjölkas av en dräng. Mu, mu, rosa romar på vår ring. Mu, mu, hon mjölkas av en dräng. Jag går och grubblar på en grej. Du, har du lust att hjälpa mig? Det finns så många konstiga djur, men pratar om, jag undrar hur. Hur låter grisen? Det undrar jag, det frågar jag. Hur låter grisen? Frågar jag dig nu. Nuff, nuff, vår grisan är så lat. Nuff, nuff, grymta letar efter mat. Grisan är så lat. Nuff, nuff, grymta letar efter mat. Jag går och grubblar på en grej. Du, har du lust att hjälpa mig? Det finns så många konstiga djur, men pratar de, jag undrar hur. Hur låter hästen? Det undrar jag, det frågar jag. Hur låter hästen? Frågar jag dig nu. Gnägg, gnägg, Brunte är vår häst. Gnägg, gnägg, han gnäggar allra bäst. Gnägg, gnägg, Brunte är vår häst. Gnägg, gnägg, han gnäggar allra bäst. Jag går och grubblar på en grej. Du, har du lust att hjälpa mig? Det finns så många konstiga djur, men pratar de, jag undrar.